Mitt namn är Gösta Bucht och jag är sakkunnig åt SPF Seniorerna i vård- och omsorgsfrågor. Och idag tänkte jag att vi skulle ägna oss åt fallproblematik. Fall har ju varit på vår agenda länge, men den har väl kanske glömts bort lite nu i samband med att coronapandemin kom. Så vi försöker väcka det till liv igen nu, intresset för det här, och att både vi själva och omgivningen ska bli bättre på att göra någonting åt det. Så då går vi över till bildspelet så får vi se om det fungerar här. Så, jo, som sagt, fall och att förebygga fall. Det är det som är viktigt här, att man förebygger så att vi inte behöver göra så mycket i sjukvården. Däremot så är det ju så också att sjukvården måste kanske bli bättre att ta hand om oss. Det finns en rad sjukdomar som man skulle kunna göra bättre och för att minska risken för att man faller och även att man blir bättre behandlad när man ramlar. Det här med fall, det är intressant. MSB gjorde för några år sedan, det är 4-5 år sedan nu, en undersökning där man frågade allmänheten om vilka av följande olyckstyper som ledde till flest dödsfall. Alltså drunkning, vägtrafik, bränder, fallolycka, alltså att man ramlar, kvävning eller förgiftning. Vi som insatta visste ju hur det där ser ut, men det var faktiskt inte så många som visste det. Det har blivit bättre som ni ser, för man gjorde samma sak en gång i världen för nästan 20 år sedan nu, 2002. Och nu åt nästa år 2014, så det har några år på nacken, så man får hoppas att det går och fortsätter att gå åt rätt år. Men det är trots det så en väldigt övervägande majoritet av folk som tror att den största, viktigaste orsaken till dödsolyckor, det är vägtrafikolyckor. Men se, det är inte, ska det visa sig här, utan det är precis tvärtom. Det är fallolyckor som är det som ligger allra, som innebär med högst dödlighet. Och det ser ut så här, om man tar lite statistik på det, att det är ungefär 1700 personer per år som dör på grund av att man ramlar och får skador av det. Och antal som vårdas för det här, det är ungefär 75 000 varje år, 74-75 000. Och tittar man på hur många som söker hjälp på akutmottagningar och primärvården, så är det 250 000 människor per år som gör det. Utav det är det 30 000 ungefär som råkar ut för halkolyckor. Det här att man ramlar utomhus och slår sig, och att det skulle vara det vanligaste, det är det faktiskt inte. Utan det är så att de allra flesta fallolyckor sker inomhus. Över 60%. Så om man sätter det här i perspektiv, så är det 6 gånger fler som dör i fallolycka än i olyckor i vägtrafik, och 7 gånger fler som läggs in på sjukhus. Och det här är naturligtvis ett stort mänskligt lidande, men samtidigt så är det ju en jättekostnad för samhället. 24 miljarder räknar man till. Det är svårt att uppskatta riktigt, men det ligger där i kring någonstans mellan 20 och 30 miljarder kronor per år för att ta hand om allting som sker på grund av en fallolycka. Sen tittar man, vem är det då som råkar illa ut i fallolyckor? Och att det här, och då ser man ju snabbt att det här är någonting som är väldigt viktigt för oss som är äldre. Det här är dödsfall på grund av fall, och där äldre är kraftigt överrepresenterade. Det här är dödsfall och sådana som dör i olika typer av olyckor, oavsett ålder kan man säga. Eller över 65 års ålder, förlåt, jag sa fel där. Över 65 års ålder. Och tittar man då, så leder ju fallolyckor rejält, det är 90% där. Däremot så tycks det inte vara så farligt att åka motorcykel när man är äldre, för det är bara 7-8% där som avlider i en motorcykelolycka. Kanske beror på att det inte är fullt så många äldre som kör motorcykel som yngre. Men fallolyckor, det är alltså, och dödsfall på grund av fall, det är definitivt den äldre generationens problem. Det ser ut så överallt nästan. Man har gjort en liknande undersökning i EU där man ser att, som ni ser, vägtrafikolyckor längst till vänster, där är det ju medelålders som är den vanligaste åldersgruppen som avlider där, medan det i fall återigen är jättestor majoritet för 65 år och äldre som är de som avlider på grund av fallolycka. Yngre klarar sig alltså bättre än de andra än äldre, alldeles klart. Då kan man fråga sig, vad beror det på då? Vad är det som gör att yngre inte dör lika ofta av fallolyckor? En del är ju ganska självklart cancer, för att när man blir äldre så har man ju
en högre risk. Man får bekymmer på många sätt som ni ser längre ner i den här listan. Man får nedsatt syn, känsel och hörsel, nedsatt balans och muskelstyrka och kan få lite svårare att gå. Och man har mindre mängd muskel- och fettvävnad och man ökar benskörhet. Så det är ju det som gör att äldre dels ramlar mera och dels slår sig mera när de ramlar, går sönder mera. Sen finns det ju sjukdomar som ställer till det för oss också som blir vanligare också i åldrandet. Som demenssjukdom, slaganfall, Parkinson, diabetes och många flera neurologiska sjukdomar förstås också. Och sen akuta sjukdomar som vi inte får glömma det här att en äldre människa som är på gränsen till att ha dålig balans blir naturligtvis mycket sämre och får sämre balans till exempel vid en infektion som urinvägsinfektion. Det kan tyckas ganska banalt men urinvägsinfektion hos äldre människor är en riskfaktor som gör att man råkar illa ut framförallt då på grund av fall. Får man psykiatrisk problematik i form av förvirringstillstånd och depression så gör det också att man inte riktigt kan orientera sig och vet hur omgivningen ser ut. Man kan inte tolka den på rätt sätt och då är det ju ganska naturligt att det ökar risken för att man ska ramla. Någonting som vi däremot kan göra någonting åt men som trots det är en stor anledning till att äldre människor ramlar, det är läkemedel. Lugnande läkemedel, sömnläkemedel, antidepressiva och liknande. Många läkemedel och dosförändringar. Jag kommer in lite mera på det här med läkemedel längre fram för jag tycker att det är väldigt viktigt i det här sammanhanget eftersom det är en stor orsak och samtidigt går att göra någonting åt. Det här med personliga egenskaper har vi pratat lite grann om. Och sen är det en sak som man inte får glömma det här. Att den här rädslan för att falla och som man ofta naturligtvis har om man har fallit tidigare och slagit sig. Det gör att man blir inaktiv har det visat sig och det ökar då risken för att man ska ramla igen. Eftersom inaktiviteten leder till sämre muskelstyrka, sämre balans och liknande. Så det här kan bli en ond cirkel om vi inte upptäcker det här och gör någonting åt det så fort som möjligt. Det är ju naturligtvis inte bara vår eget fel att vi ramlar, att vi gör fel så att säga och att vi är äldre, att vi är sjuka och liknande. Utan det är en rad andra saker som också är påtagliga riskfaktorer som naturligtvis går att göra någonting åt. Det här med underlaget, om det är hårt så slår man sig naturligtvis mera och gör sig illa, större risk för brott. Är det halkigt så ramlar man lättare. Det är ganska självklara saker. Dålig belysning, fel skor, olämpliga möbler, möblering, nivåskillnader i trappor och ledstänger och liknande. Jag hade bodde tagit ett alldeles nybyggt hus som de hade mätt fel på så att vid en våning för att man skulle inte slå huvudet i taket så var man tvungen att höja det ett trappsteg våningen över så att säga och sen sänka det igen ett trappsteg. Och det där var nästan hopplöst att lära sig för det var så konstigt helt enkelt. Så den typen av konstigheter borde man inte få tillåta. Så att, men det var en fel. Men det är ofta man ser sådana där konstiga saker om ni tänker efter. Att man har gjort man har en fin ingång till någonting med en knapp man kan trycka på. Så är det en liten tröskel då på 2 centimeter eller 3. Som dels man kan snubbla på, dels är hopplöst att få en rollator eller en rullstol över. Så det finns väldigt mycket där man med mycket enkla medel kan göra någonting åt det här. Och sen är det naturligtvis andra riskfaktorer. Tyvärr är det så att aktivitet, vanlig förflyttning och liknande och träning och liknande innebär ju trots allt att man rör på sig och att det ökar då naturligtvis möjligheten att ramla. Sitter man helt stilla så ramlar man naturligtvis inte. Men här gör man ju det då i så fall. Men det får inte hindra oss från att hålla igång naturligtvis, det är självklart. Av- och påklädning och toalettbesök och sånt där är någonting som är en riskfaktor. När äldre ramlar så är det inomhus som jag sa nyss och det vanligaste stället man ramlar på det är sovrummet när man då vaknar och är lite lummig kanske har lite svårt med balansen så man ska ta det lugnt där eller i badrummet där man då har en massa fyr för sig, man klär på av sig och man ska borsta tänder och göra flera saker samtidigt vilket också ökar risken för att man ska ramla och det visar sig också, det är där äldre ramlar mest. Ja, det här för att göra någonting åt det här, hur ska vi bära oss åt? När det gäller oss själva så kommer jag strax tillbaka. Det här är mera när någon har ramlat och hamnar inom vården på något sätt, på distriktsvården eller sjukhus eller vad det kan vara. Så är det så att man
idag fortfarande faktiskt, och ännu värre var det för 10-15 år sedan, eller ännu mer när jag började forska på det här området, att man var dåliga på att ta reda på. Man banaliserade så att säga fallet och gjorde inte en ordentlig utredning och gjorde ordentligt ta reda på vad det berodde på. Vilket ju ofta ledde till att ja, några månader senare så kom samma person tillbaka då med ett allvarligare fall och kanske hade skadat sig. För är det så att äldre ramlar, och framförallt om de är oroliga för det och det är någonting som de inte så att säga känner igen och är riktigt vana vid, så måste man titta över vad är det som kan ha hänt. Har de fått något läkemedel som är olämpligt, och vad är det, och eller har de för många läkemedel som inte fungerar tillsammans? Håller det på att utvecklas en demenssjukdom, eller har de någon bakomliggande sjukdom kanske som har lett till att man är förvirrad? Har de den här banala infektionen jag pratade om, alltså urinvägsinfektionen, så då är det också någonting som man lätt kan åtgärda på en gång. Sen är det naturligtvis sjukdomar som epilepsi och slaganfallssjukdomen och liknande som kan ställa till det för den äldre. Och det här är jätteviktigt att man ser till att det blir gjort så fort man har den här osäkerheten och kanske har ramlat utan att slå sig allvarligt, så måste man ta rätt på det här för att förhindra att det sker ett allvarligt fall eller att en person blir rädd och inte vågar hålla igång, för att det får ju inte bara med sig risken att man ramlar igen, utan man mår ju allmänt dåligt om man inte vågar aktivera sig. Och det här med mediciner är ett kapitel som man kan prata en hel dag om, bara det i och för sig. Men det här till vänster ser ni, det är de vanligaste medicinerna som ställer till det för oss när det gäller fallproblematiken. Det är neuroleptika, lugnande mediciner som man ofta får då för att man ska kunna slappna av och inte ha ångest, oro och liknande. Det är det som heter benzodiazepiner, och det är ett sömnmedel till exempel. Flunitrazepam kanske några av er har stött på till exempel, som är en vanlig benzodiazepin som man använder som sömnmedel. Man använder det som lugnande, och det klassiska preparatet där som inte används så mycket längre, det är just Desovid eller Valium. Det var det första som kom. Och de är inte så bra, inte. Utan de vet man att de ställer till det här, att de ökar risken för fall. Och sen är det smärtstillande och mediciner mot depression och vätskedrivande och blodtrycksmediciner. Ibland är det lite svårt att veta vad som är hönan och ägget här. Antidepressiva till exempel, läkemedel mot depressionssjukdomar och nedstämdhet. Där är man inte riktigt säker på, är det själva läkemedlet som ställer till det här? Eller är det att man ramlar på grund av sin sjukdom, depressionen? Så att man kanske skulle ramla ännu mer om man tog bort medlet. Det håller man på att försöka reda ut om det är så eller inte, men vet inte riktigt säkert. Vätskedrivande som gör att man är kissnödig blir förstås också en risk. Och blodtrycksmediciner om man har lite för mycket framförallt, så det blir för lågt. Vad som är lite märkligt här, det är att oavsett mängd av sjukdomar eller liknande, så blir det per automatik så att äldre människor får betydligt mer lugnande och sömnmedel. Och det visar den här grafen som ni ser upp till höger på bilden. Ju äldre man är, desto vanligare är att man får de här medicinerna. Och det är inte bra, alltså, för så här ska det egentligen inte vara. Och det är det fortfarande, fast vi har pratat om det här väldigt länge, att man alldeles för lätt ger äldre människor som har då kanske lite problematik med oro och liknande, ger dem lugnande och sömnmedel istället för att ändra deras livssituation på ett bättre sätt så att de slipper ha de här medicinerna. För de är som sagt väldigt hårt kopplade till att man ramlar och bryter benet. Ja, vad gör vi då? Ja, det första var jag inne på lite nyss, det här att vi måste ta reda på om den här personen har bakomliggande faktorer som ökar fallrisken. Och läkemedelsgenomgångar för att ta bort de här konstigheterna så långt det går då, med läkemedelsbehandling som jag har pratat om. Det är faktiskt föreskrift på det att man har rätt att få en läkemedelsgenomgång årligen om man är 75 år och äldre och har mer än fem läkemedel. Det är nog bara 30% av dem som har det här som får det. Jag säger 30 nu, för jag vet att man gjorde en undersökning för några år sedan, och då var det 20, mellan 15 och 20 som fick en sån här genomgång regelbundet. Så förhoppningsvis har det ökat något, eftersom det är en föreskrift sedan ganska många år tillbaka. Och sen gäller det då att göra någonting åt de här sakerna då. Och vad gör vi själva? Jo, det här träningen, balans, muskelstyrka framförallt. Och se till att vi äter rätt.
Sen kan naturligtvis omgivningen också hjälpa till genom att man har förebyggande hembesök, och det finns på många håll och kanter. Och fixartjänster som varje kommun borde ha, att det finns någon som kan komma hem och hjälpa och sätta i glödlampor och liknande så man slipper klättra på stolar. Och det kan ni kolla, tycker jag, om er kommun har sånt och vad den då heter. Den brukar ha namn som fixar Johnny och liknande. Sen är någonting som man använder sig av inom vården lite mer och mer, det är energiupptagande golv. Så skulle olyckan vara framme så är det inte så, kanske riktigt lika stor risk att man bryter sitt ben. Bor man hemma och har problem med det, då ska man alltså be en arbetsterapeut från kommunen komma förbi och titta över bostaden. Man blir ju lite hemmablind, så det kan vara svårt ibland att se vad man borde göra åt sin miljö. En del tycker att man ska ha stora ytor så att man liksom inte går och slår i saker och ting. Men det kanske är kontraproduktivt, för att många som har dålig balans använder ju det här för att ta sig fram då, och ha någonting att hålla i. Sen är det ju kommunen då som har ansvar för utemiljön i allmänhet, eller fastighetsägaren förstås då, den närmsta utemiljön. Och där är det bara att ligga på och se till att man har en bra snöröjning och liknande. Och det är ständiga problem med det. Ett exempel härifrån oss var att utanför ett seniorboende så plogar man inte trottoaren utanför. Problemet var bara att för att ta sig till busstationen var man tvungen att gå på den där trottoaren som inte var plogad. Annars fick man gå över rakt över gatan där det låg, och där fanns det ingen övergångsställe. Så det var en väldigt besvärlig situation för de som bodde där. Det påtalades och så gjorde man någonting åt det. Så att det går ju att göra någonting åt det här. Bättre belysning är viktigt. Mysbelysning är bra, men det är inte alltid är mysigt, men det är inte alltid att det är bra för just det här. Broddar, hur många av er använder broddar? Där är det någonting som man inte pratar så mycket om, men som kanske man borde tänka på. Det är hjälm, när det är riktigt halt. Hur många äldre använder hjälm? Jag har knappt sett någon, för att det som är risken när man ramlar utomhus när man är äldre är att man har mycket större risk, om man slår i skallen, att faktiskt få en allvarlig hjärnskada. Hjärnan krymper ju lite när ni blir äldre, vet du, men det gör inte skallen. Va? Så att ramlar man och slår i skallen, då får hjärnan runt som en pingpongboll in i huvudet. Och det är inte särskilt nyttigt, då ökar risken för att det blir skada. Jag tog ju lite, men det är faktiskt så att det ökar risken för att man får hjärnskador. Så det här med hjälm när det är riktigt, riktigt bushalt, det är inte så dumt. Jag var inne på det där med snöröjning och halkbekänsning. Och sen social gemenskap, det är bra för allting i stort sett, även detta. Och det är inte alldeles enkelt just i ögonblicket, det förstår jag. Men det kommer väl bättre tider, hoppas jag. Det här med fall och äldre borde man ju kanske fundera över. Vad gör samhället åt egentligen? Och här har jämförts lite av de där, det MSB som har gjort den här också som ni ser. Där ser man hur mycket kostnader för olika typer av olyckor är. Och ungefär vad kostnader är för att förebygga idag. Hur mycket satsar man på det? Och tittar man på fallolyckor så är det så att det kostar ungefär, som man sa, 24 miljarder enligt tidigare. Och man satsar ungefär 3,4 miljarder på att förebygga fallolyckor. Och då ska man ha klart för sig, av de där 3,4 miljarderna så är 2,5 miljard arbetsplatsolyckor man satsar på. Så när det gäller äldre som faktiskt ramlar och slår sig så är det mindre än 1 miljard man satsar på att förebygga det här. När det gäller vägtrafikolyckor så kostar det ungefär lika mycket per år i skadekostnader som fallolyckor. Men man satsar dubbelt så mycket för att förhindra det. Nu är det dyrt att bygga om vägar, men det är en väldig diskrepans som ni ser mellan fallolyckor och vägtrafikolyckor. Och så ser det ut med de andra. Om du tittar på brandolyckor så satsar man också betydligt mer på att förebygga än vad det kostar, och drunkningsolyckor också. Så att det här är någonting som man faktiskt borde ta på allvar och se att man ska öka. Det pågår en del nu. Det har tagits fram en nationell kraftsamling för fallolyckor från SKR till exempel, som ligger till grund lite för att vi ska då få kommuner, landsting och sjukvård, alltså regioner menar jag, kommuner och regioner att ta ett större ansvar för att faktiskt förebygga och bli bättre på att ta hand också om fallskadorna. Och inte bara det, utan man kan göra rätt mycket själv. Det här är någonting som ni kanske fick i brevlådan nyligen, den här broschyren. Tips för att förhindra fallskador av Socialstyrelsen, annars kan man titta på den på nätet. Som ni ser på den här länken som jag har skrivit där. Sen finns det ett projekt som är ganska roligt faktiskt, som faktiskt kommer från Umeå universitet, som jag var inblandad lite i, som heter Säkra steg.
Det är en interaktiv träningsapp som ni kan hämta ner gratis ifrån nätet. Och sen om ni vill veta mer om det här med läkemedel och fall så kan ni gå in på vårt stora projekt som heter Koll på läkemedel. Där finns det mycket skrivet om det här med fall och läkemedel och överhuvudtaget då risker med läkemedel och vad det här projektet faktiskt har åstadkommit i form av att vi äter lite mindre olämpliga mediciner idag än vad vi gjorde för 10 år sedan drygt när det här startade det här projektet. Som ni ser så är det ett problem som vi kanske har glömt bort lite grann det sista året, men vi måste ta tag i det igen och det här är ju en uppmaning till er alla att både själva tänka igenom det här och göra så mycket ni kan för att förhindra att ni ramlar och slår er. Och även ni som har då lite insyn i pensionärsråd och liknande, att ni faktiskt påtalar det här. Ungefär som Kato gjorde en gång, ta upp det varje gång. För övrigt anser jag att ni måste göra mer åt att skotta snö eller något liknande. Så det är lite tips till mig. Ha det så bra nu i coronatiderna som vi hoppas går över snart.